Så modigt och så spännande. Meg Rosehoffs författarskap är i Astrid Lindgrens anda. En författare som är modig, som står på barnens och de unga sida, som vågar bottna i de svåraste av frågor om sexualitet, om livet, om döden, om kärleken och alla svårigheter som kan komma på vägen genom livet. Det här är spännande och väldigt, väldigt roligt.